Välkomna. Benny Andersen säger att fuglene flyver i flock när de är många nog, men vi är några som är i en flock och vi bär i en. Vi tar sitta faktiskt. Vi tar tid kvar ständer i första paragraf i det norska fiskevunnelovene. Här ständer det är förbudt att fiske. Det är utgångsstöj. Och att det här kommer så en riktigt undantag och det så är löft att lugga väl. Och då vi får nu att ta som det vi rättna gänge här att ta det som han kan säga att han ideologisk eller han filosofisk brynar spurningen utgångsstöj det är skulle vi ha en skipon här som det är löft till ödlon och så har vi avmarschingar. Eller ska det vara förbo för ödl och så har vi ett undantag. Till det som han tar filosofisk spurningar som vi börjar vid. Och bors ur tøyspurningen kommer jo en lång rød av praktisk avbjørninger som vi må røyne finne det av. Alle interessenter når det er til gongefolk og bønder og åasmenn og ferievinner og folk av små og plåsson. Alle har syn i avhamal, men vi nøyest å finne en fellesnevnere. Og kveld i kveld er en røynd av vite om vi kunne nærskast en forståelse for hver nøyron. Hvordan vi kunne finne det av sånne feller. Det er avskipet som nu tar vi ju inte ta kan skälta fram. Jag ska säga på den här vägen att böndafellaje och avvalsfellaje och järer som tar fällen har stående fälla inte men det var det första så det men har så melda fra. Jag vet inte hur men så är det. Det är varje listan men har yngst inte över. Tas som kommer att styra och kunna jöknen kvället här ingen minne än Katrin Pedersen, hemmasans kvinna som är flott till Havnar. Gör så väl. Tack för det. Tack för tjurer och tack för det var byen. Jag har nog varit ju som funnit någon oanständig om jag inte var byen så jag kunde inte spara här pengar där. Men nu är det ju så kan jag också göra det. Och jag har funnit någon för vid att höra några handläggar. Vi får höra om slit och heja, om lowerbrott och lower. Och vi får höra om intög som vi inte får. Men under ötlån häson så snöjer det sig om kärlega. Om natur och kärlega. Några ögon har valt att arbeta i natur. Det är väl sagt hans kärlega. Några ögon väljer att bruka sina fritid i naturen på samma måte. Och så är det allt det som inte är i kväll men som sannolikt är i bergtiden av våra natur. Alla utlänningarna som har sett en mynd av Molafosse eller en mynd av Mykines och bara må släppa till förra. Och det som de upplever det är ju ågara natura. Ågara här. Nu hittar lukka vid av nägar kväppest vid här säger ågara här. Onkel kanske hellre att det är en privat säg och andra hellre att det är och aldrig här. Därför har vi läst en huxasen om kväll. Vad är det att eja näga och tar man snackar om natur och kväll skiftar till hotet att eja skap och på andra månader att det handlar om fjöll och heja än det handlar om och som är fyra kanta. Tanfärda tog man kväll för att vi bruka till att höra det som vi har bio om att rua här i kväll. Och det är Hesse Ulfsylvanter som är generalsekreterare i Felan om Svenskt friluftsliv till en stor organisation i Sverige. Jan Hein Trondheim, Løgfrøyngar, Magnus Gård, nästformare i Hea Felan Paul Sundskär, han är ferielejare och äger Hiking FO. Och Johan Paula Helgason som är männigalejare till Visit Fair Islands. Ta i Hesse har haft sina framlöver och frasagner. Så vi är plötsligt ganska en enkelt spurning att han har kvar framlöva. Så får vi kaffe. Och så att han tar vi det här var vi en liten kaffestage och i ett kvarter så kommer vi dit natt. Och tar vi bättre plats till spurningar och tar för att jag sitter här. Det kan ju för det färdigt är när jag sitter och en kaffestage och vi pallbordet. Och i huxar att bara se på när det att det hållte att ett som Ulf inte tåsar förrest att vi täcka spurningarna till han som det första ta vid här vi finns ju kaffe.
Allt som vi tog av om tar vi fyra gånger funnit tid till att vi hoppas att det kan vara något som en kväll här som vi finna lösningar eller uppskott lösningar till sämjer. Att det är som vi tjuna skillnaden det snurrar sig om kärleka så att det är faktiskt bäst hvis ungen vinner men öll få är synd. Och så tar vi det på jag vill inte säga svenska men kanske nordiska. Vi ska först ge ordet till generalsekreteraren för Svensk Friluftsliv. Och i Sverige och i andra nordiska länder där finns det organisationer som fungerar som paraplyorganisationer för friluftsfolk som kan vara vandrare eller hundeägare eller lustfiskare. Ja. Och Ulf Sylvander, du arbetar som ledare som generalsekreterare för den svenska föreningen och du ska fortälja oss om den och berätta lite om hvordan man har organiserat sig i andra nordiska länder också. Det ska jag göra. Ja. Det stämmer. Och många tack för invitationen att komma hit. Tyvärr är min färöiska inte vad den borde vara. Men jag ska försöka att snacka långsamt och jag ska försöka att snacka någon form av nordisk eller skandinavisk. Vi har ett nordiskt nätverk mellan de nordiska paraplyorganisationerna. Svenskt friluftsliv som jag representerar har 26 medlemsorganisationer och som vi hörde så var det lustigfiskare och spejdare och jägare och friluftsentusiaster. De 26 organisationerna har 1,6 miljoner medlemmar. Det är 20% av den svenska befolkningen. Vi påminner väldigt mycket om Friluftsrådet i Danmark som flera av er säkert känner till. Och sedan har vi Norsk Friluftsliv också som är ungefär som de andra. Dessutom har vi kontakt med Suomen Latu i Finland som är en lite mindre organisation. Men tillsammans försöker vi driva friluftspolitiken i Norden. Allemansrätten i Norden. Begreppet allemansrätt det har använts åtminstone i 120-130 år. Och det är en hävdvunnen rätt att röra sig i natur- och kulturlandskapet. De fanns långt innan friluftsorganisationerna bildades. Men jag vill också hävda att det har funnits en rätt långt tidigare. Redan på 1200-talet fick människor färdas i landskapet med hjälp av landskapslagarna i Sverige, landskapsloven. Där man fick färdas till fots eller till häst och man fick också låta hästen beta gräs och man fick övernatta. Så det är en gammal tradition som vi har haft i flera nordiska länder. Den här presentationen av allemansrätten i Norden är inte fullständig. Det finns många olika saker och exempel som inte finns med i min presentation. Men det är för att lyfta på locket och visa lite om allemansrätten. Jag börjar med en karta över Norden, för den är ganska viktig. Sverige, Åland och Finland har ungefär samma rättssystem. Vi har varit ett och samma land i över 600 år. Till skillnad från de sydligaste landskapen i Sverige med Skåne, Blekinge, Halland och Bohuslän som har tillhört Norge och Danmark. Norge har ett lite annorlunda system när det gäller allemansrätten och Danmark, Färöarna och Island helt annorlunda. Allemansrätten kan sägas vara det friutrymme som blir när man tagit hänsyn till andra lov. Hemfriden till exempel, det handlar om gårdsplatsen. Du får icke gå för nära ett hus. Allemansrätten sträcker sig inte ända fram till huset eller till gårdsplatsen. Naturskydd,
naturbevegelse, naturskydd, det begränsar också allemansrätten. Har du ett fågelskyddsområde, en naturskyddsområde, en nationalpark, så begränsar det allemansrätten. Även landskapets användning kan begränsa allemansrätten. I Sverige, Norge och Finland har vi ju skog, och skogsplanteringar kan vara omöjliga att besöka för det växer så tätt i skogen. Alltså landskapets användning kan ju göra det omöjligt att nyttja allemansrätten. Sedan har vi de ekonomiska intressen. En åker, ett fält med vete eller havre får man inte beträda för det skapar en ekonomisk avbräck för jordägaren. I Sverige så har vi många lagar som begränsar allemansrätten. Och allemansrätten kan man se då som det som blir kvar när andra lagar har tagit sina områden. Terrängkörningslagen uppe till höger säger om du får använda motorfordon i terrängen. Du har miljöbalken som begränsar användningen av naturen. Det finns brottsbalken och jordabalken som begränsar allemansrätten men som ger jordägaren rätt. Man kan säga att allemansrätten har en motsatsvis tolkning. För er som är jurister så talar man om e contrario, och det innebär att det som inte är förbjudet, det är tillåtet. Allemansrätten i Sverige, den har stöd i grundlagen, i författningen, i andra kapitlet 15 paragrafen i regeringsformen. Där står det både om egendomsskyddet och om allemansrätten. Vars och ens egendom är tryggad genom att ingen kan tvingas avstå sin egendom till det allmänna eller till någon enskild. Jordägarens rätt att ha sin jord är alltså i grundlagen, i författningen. Men i andra stycket står det också att alla ska ha tillgång till naturen enligt allemansrätten. Oberoende, det vill säga oavhängig av vad som föreskrivits ovan. Och det är inte bara svenskar som har tillgång till naturen. Färöar som kommer till Sverige, ni har också tillgång till naturen, liksom amerikaner eller nyzeeländare. Men det sägs ingenting om vad rätten är för någonting. Man talar bara om allemansrätten, men den är inte definierad. Det är en sedvanerätt, och det är detsamma mellan Sverige, Finland och Åland. Ni kommer ihåg kartan jag visade förut. Vi har varit samma land, och därför har vi den här typen av lagstiftning. I en av de lagarna som jag visade på förra sliden nämnde jag miljöbalken. Där kan man se eller läsa att det står: man ska visa hänsyn och varsamhet i sitt umgänge med naturen. Och av praxis följer att verksamhet inte får medföra nämnvärd skada eller olägenhet, på besvär på danska, för en markägare eller jordägare. Och det beskriver vi då att det är bara en litet intrång som jordägaren måste tåla. Det finns flera domstolsavgörelser som utgör praxis i det här fallet. Men jag går inte in på det här och nu. Som jag sa så finns det en lång gemensam historia med Sverige. Och allemansrätten går tillbaks till landskapslagarna på 1200-talet. 1937 års fritidsutredning, där omnämns allemansrätten första gången i en statlig utredning. Men redan långt dessförinnan fanns möjligheter att vara ute i naturen. Och kortfattat kan man sammanfatta den svenska allemansrätten. Det är tillåtet att vandra, rida, cykla, gå på ski över annans mark. Men ej över gårdsplatsen.
Åker, äng och plantering får man inte heller vara på om det är risk för skada. Det är tillåtet att ställa upp husbil och husvagn intill vägen. Det är tillåtet att plocka vilda bär och svamp. Eldning eller lejerbål på dansk är tillåten, men eldningsförbud kan förekomma. Man får inte köra med motorfordon på barmark, motorköretøy. Det är icke tillåtet, inte ens för markägaren. Snöskoter, det är tillåtet på snötäckt mark, men det finns lokala begränsningar. Tältning är tillåten och man brukar säga att det är okej att sätta upp tältet 1 till ett par nätter. Men det finns ingen rättspraxis som säger att det är 1 natt eller 2 nätter eller 3 nätter. Den svenska allemansrätten omfattar inte fiske, men annan lagstiftning är tillåtelse att fiska med fiskestang längs kusten. I Finland så är det ungefär detsamma som i Sverige, men den är inte inskriven i grundloven. Det är tillåtet att plocka vilda bär, dock inte multebär i norra Finland. Det är förbud mot lejerbål utan tillstånd. Det är en större frihet för markägaren, för jordägaren att använda motorfordon. Snöskoterkörning är däremot mera restriktivt än i Sverige. Och den finska allemansrätten omfattar fiske med fiskestang. Dock inte på Åland och i de nordligaste kommunerna. Och på Åland är det bara tillåtet att tälta på obebodda öar, och scuba diving, sportdykning med tuber, är totalt förbjudet. I Norge så finns det kan man gå tillbaka till Kristian V's lov från 1687. Och han gav var och en som var på resande fot rätt att hugga ved för naturen. En stor skillnad i Norge jämfört med Finland och Sverige, det är att man har friluftsloven som utkom 1907 och Kaltress, alltså 1957. Den särskiljer mellan inmark och utmark, och här definierar man allemansrätten. Det är tillåtet att vandra, rida, cykla, åka skidor i utmark. Det är tillåtet att cykla och att vandra på privata vägar. Tältning är tillåten i utmark i 2 dygn, men inte närmare än 150 meter från hus. Här har man alltså definierat hur länge och hur nära man får tälta. Plockning av vilda bär och svamp är till viss del tillåten. Lejerbål, det är tillåtet under sommaren. Gäller då ej på högfjället och stranden. Hundarna, det må hållas i snå när man är på mark med betande djur. Fiske med fiskestang, det är tillåtet i havet. Man är väldigt hård med förbudet om motorfordon, ATV, och det gäller också markägare. Det är totalförbud i Norge. Det är fri färdsel med båt i havet, mindre sjöar och vattendrag. Men allemansrätten i Norge är större än vad lagen säger. Det finns en lov som är kärnan i allemansrätten, men den hävdvunna rätten är lite större. I Danmark, där finns det ingen allemansrätt. Men den danska naturbeskyttelseloven har regler som ger allmänheten åtgång till färdsel i naturen, också på privat egendom. Danmark har för exempel sedan 1969
haft lovefäst rätt till färdsel på privata stränder och rätt till uppehåll intill 50 meter från bebyggelse. Strandskyddet i Danmark är mycket starkare än vad det är i Norge, Sverige, Åland och Finland. Det är väldigt få stränder som bebyggelsen går ända ner till vattnet. Så i princip får man gå och cykla på privata vägar och stigar, men vägens ägare har rätt att förbjuda det. På natten får man inte vara alls i privat skog. På statlig och kommunal mark, offentligt ägd mark, är det friare och man får numera tälta i vissa statliga skogar. Det är en förnyelse som har skett för ett par år sedan. Längs kusten och på stränder är det tillåtet att vandra, men ej närmare boningshus än 50 meter. Och tältning är inte tillåtet. Vilda bär, svamp och nötter får plockas för privat bruk, men du får icke sälja dem. Och barmarkskörning med motorköretøy längs stränderna, det är förbudet på. Fiske i havet är tillåtet om man erlägger en fiskeavgift. Och båt utan motor eller kajak och kanot är tillåtet i sötvatten och vassdrag. Vandskoter är något som har kommit de senare åren och det är endast tillåtet i vissa områden. En mycket hård lagstiftning i Danmark och det är lättare i Sverige, Finland och Norge. Vi har också en form av allemansrätt i Island. Och bland de nordiska länderna var Island först ut med en allemansrättur i sin lag. Det kallades då allemansrättur. Och det var 1906 och 1956. Idag står dessa bestämmelser i den isländska naturvärnsloven som tillkom 1909 och 1995. Men naturvårdsloven ger också begränsningar för allmänheten. Det är tillåtet att färdas till fots och på ski om markägaren inte har satt upp bom eller en grind, en gate. Om möjligt ska man färdas på markerade leder och stigar. Cykling och ridning är tillåten på obrukad, alltså icke brukt jord, oinhägnad mark. Markägaren har rätt att begränsa tillträdet med skyltar. Men längs vägarna i obrukade områden, alltså icke brukt jord, då är det tillåtet att tälta en natt. Plocka bär och örter är tillåtet på offentligt ägd mark. Men på privat mark så måste du äta dem på plats. Du får inte ta med dem hem annat än i din mage. Det är tillåtet att göra upp eld eller lejerbål. Och körning med motorköretøy på barmark är strängt förbjuden. Fiske är icke tillåtet i sötvatten, färskvann och vassdrag. Och kommersiella aktiviteter, då må man ha kontakt med markägare. Nu lämnar vi Norden och så kommer vi till Skottland som jag bara vill nämna i det här området. Här har man infört en allemansrätt för några år sedan. Land Reform Act 2003. Det är det senaste lagstiftningen som ger tillträde till naturen. Så efter den här Land Reform Act så är det tillåtet att vandra, cykla, rida och tälta på de flesta håll i Skottland. Men det finns ingenting som ger tillåtelse att plocka vilda bär och svamp. Jakt, fiske och körning med motorfordon och vattenfarkoster det är inte tillåtet. Dessutom finns det, precis som i England, ett system med right of way. Stigar som av tradition funnits och ger möjlighet att ta sig fram där det annars är förbjudet. Det finns en hel rörelse i England och Skottland där man vill upprätthålla de här stigarna.
Så om vi gör en sammanfattning så här långt så kan man säga att allemansrätten i Sverige, Finland och Åland, den avgränsas utav andra lov, andra lagar, och de definierar vad man inte får göra. Det brukar kallas motsatsvis tolkning eller på finare språk e contrario. Det vill säga det som inte är förbjudet, det är tillåtet. Allemansrätten i Norge istället, där är det friluftsloven som definierar rättigheter, men traditionen ger större möjligheter. Underhåll. Vem är det som bekostar underhållet utav alla leder och skyltar och stigar i de här länderna? Ja, stigar, broar, vägar, skyltar, toaletter finansieras utav det allmänna, det vill säga av samfundet. I Norge så är det kommunerna eller fylkena. I Sverige är det kommunerna eller länsstyrelserna. Länsstyrelse och fylke, det är detsamma. I Finland så är det den statliga myndigheten Metsähallitus eller Forsstyrelsen som den heter på svensk. Det är en statlig myndighet. Så att ta sig fram i naturen, det bekostas utav det allmänna. Medan däremot boende eller hytter, det är då privat ägda. I Norge så är det den norska turistförening som har ansvaret för de flesta hytter. I Sverige är det den svenska turistföreningen. Och i Finland så är det också Metsähallitus. I Norge och Sverige är samtliga hytter avgiftsbelagda. I Finland finns det både gratis hytter och de som är avgiftsbelagda. Vi har i Norden, precis som här på Färöarna, problem med slitage. Här är några av de områden som är utsatta för trängselproblematik kan man säga. När det är för många turister och innebyggare som kommer samtidigt till en plats. Vi har Nordkapp högst upp. Vi har Lofoten. Båda det i Norge. Och i norra Sverige så har vi Kungsleden som är en väldigt berömd och känd vandringsled som många vill gå. I västra Norge har vi till exempel Trolltunga. Och nere på västkusten i Sverige så har vi Strömstad som är ett mycket känt besöksmål. Här försöker man på olika sätt med positiv kanalisering. Det är ett svårt svenskt ord. Det menas med att istället för att sätta förbudsskyltar så bygger du spänger eller broar eller parkeringsplatser och lotsar folk ut på rätt ställe. Och parkeringsplatser kan man alltid avgiftsbelägga, medan däremot spänger och broar gör man det inte. Brukarrätten då, den som är fundamental i de allra flesta samhällen. Ja, allemansrätten ger inte allmänheten eller borgarna rätt att påverka brukandet av marken. Bruksrätten till jorden är densamma. Som nyttjare av allemansrätten så må jag acceptera hur jordägaren sköter sin jord. Allemansrätten innebär också skyldigheter. Allemansskyldigheter. Det förväntas att du uppför dig på ett bra sätt. Att du inte slänger söppel, skräp. Att du inte har en hög transistorradio. Att du inte börjar gräva i marken, etc. Man kan sammanfatta allemansrätten med inte störa, inte förstöra. På dansk så blir det icke interferere, icke ödelägge. Och även om vi nu har allemansrätt, tillträde till naturen i de nordiska länderna, så är det många land som ändå har en lovgivning som i varierande grad säkrar befolkningens tillgång till naturen och rätt till att bruka egendom till rekreationsmål. Det är en skillnad från norra Europa till södra Europa, där rättigheterna är större i norra Europa
och lägre i södra Europa. Och därmed är min halvtimme slut. Så om det är några specifika spörsmål om det är någonting så kanske vi kan ta det nu, annars väntar vi. Ja, det är någon som har ett spörsmål till Ulf. Ja, kör. Hur är det med handhävelsen av loven? Hur är det med straff hvis du förbryter dig mot de rättigheter som du har inom till allemansrätten? Ja, alltså det är ju så att om du överträder någon av rättigheterna som begränsar allemansrätten, då kan du bli straffad. Jag känner inte till att det är någon som har blivit satt i fängsel, men det är flera domar där det har utdömts en ekonomisk ersättning. Det finns en dom från Uppsala, mitten på Sverige, där en förening för sportflyg, alltså små flygplan, hade en tävling, och de här flygplanen landade inte bara där de skulle, utan de landade ute i fälten runt omkring där jordägaren brukade, och där blev föreningen betalningsskyldig. Det är ett exempel. Jag har en fråga också. Ja. Här på Färöarna här är en del av jorden är privat ägd och en annan del är jord som är faktiskt offentlig ägd, men som så man får leje eller för rättigheter till att bruka som bonde. Hur är det i Sverige och i andra länder? Är hela landet privat ägd? Ja, nu ska vi se. I Sverige, jag kan bara tala för Sverige, där är den mesta delen privatägd. Den mesta delen av den produktiva marken, ska jag säga. Alltså södra Sverige där vi har skog, där vi har fält för produktion av jordbruk. Uppe i norra Sverige finns det stora områden i fjället som är ägt av staten, av samfundet, men brukas av samerna, vår ursprungsbefolkning. Och där finns det en ständig konflikt om brukanderätten kontra äganderätten. Där samerna vill fortsätta med sitt brukande, men staten ofta vill ha vattenkraft eller utvinna mineraler. Så det är en konflikt där. Men merparten av svensk mark är privatägd, om du då räknar in både människor, aktiebolag, alltså companies, och den svenska kyrkan. Ja, tack ska du ha, Ulf, för först. Och det kommer kanske flera frågor efter kaffet. Så får vi vidare. Så får vi då höra något om hur i stövan rent faktuellt vi och när vi skiftar här till ögon i färjan. Och det är ju en Trondheim lögfrönger som för att hålla till framlådna. Gör så väl, Tack. Kan inte torka bruka PowerPoint, så hvis jag glömmer att skifta några för i mitten, så är det då ju typ skifta mer, så trust det är black screen. Är det här? Men så vidare det där. Rätteren att eja åkner frihet till det som är för att ta oss om, och för vid stäffästa dessa regler och så vidare. Och i allt så har man att det avtalene, här stannar dessa regler som sådär. Everyone has the right to own property alone, as well as in association with others. Och stycke 2, no one shall be arbitrarily deprived of his property. Det samma det endetext i europeiska mannarätten konventionen här och synaka om vi känner rätten till personen och lagfriden personen till att njuta sina ogner och i frie. Och det är så för att så det. Så kommer vi till 3 som vi ser till här, och det är artikel 14. Och det kan sammanfattas vi akkurat 266b som och här är förbud mot att göra mon vägna kin, raso, lit, mal, tryck, politik, eller samføring, nationalitet, social uppruna och
samband med minoriteter og ogn og føjopprunna og annan status. Altså rattren at eie og verja sina ogner en parster av hessare oppfætan. Så stender skift. Rikard det nå? Så för artikel 16. Han moter och stärfester så ratten och så det förbemoter av stater och balkar och personer tolka sig en rätt och bruka hesa lovarna så att de kunde göra något som är till ändamål till att skia något av rätten eller frälsun som sen mer eller att avmarska till mer än semjan i konventionen säger. Så europeiska mannar att konventionen väljer ägare mot timon så vill jag ge oss in av ognar så etla så. Danska grundlagen hon nog så grei egendomsrätten okränkelig och ingen kan tillpliktas av avstå sin egendom utan vår allmän väldigt kräver det och det kan kun ske ifølge lov och mot fullständig erstatning. Kvart allmän väldigt. Det skal utørseligerast. Nekka helt utørselig og noen helt av oss som støvun. Og det kan så bliva det som vi kjenner til i førjen, ta i kommuner stitche ut, vi tillegger veier og luktande. Og så blir det gjørst, og det skal gjøre sambart lov, og vi fotler endergjalden til eierne. Hette bare nekka får at han må loven og reglun, ur rikfe av loven og reglun som verja borgarne, moter agent av imskunnsle, vil det se fra støtten, vil det se fra balkon eller personen, og så videre. Dette snur seg skjalt prinsippet ratten til okkon at eia okkara egne ting. Ratten veier okkon ødel, altså vi lykka for lovene, så det ikke en spurning hvert eie, eller hvordan det ser ut, det som eie, men til at jeg har min rett til at eie det, og samme hatt som et andre har rett til at eie sutt. Han velger dere som sagt, selv om han til 2 ganger måter dere krøven, og ikke sånn, vet at det yngste at det var mer som vi vil ha det være, vi mennesker hos alt, vi en kjølsøkjen være, og vi vil alltid at loven skal være okken mer enn grannan, særlig at vi klantrast 2 meter av gjør, eller en bøk, hvis det kan jeg si. Og vi skulle vite til at har vi fer inn og pilka vi oknaratten, sjølvan oknaratten, så det vi skjøt okken i foten, hver jeg fyr. Det eisen okkara ratt. Det ikke bare ratten til hinon, men eisen til mer og ter. Da vi pilka vi til. Vi får inn i himparsten. Det er noe særlig virkskiftet som vi har her i førjen. Og jeg kommer å bruke norra som en sammanbering til ofte tåsa vidt om norskan allemannsrett. Da vi tåsa om det. Og jeg kommer bare å vise om noen punkt så vi sutja noen ting som lydjast føreskom virkskiftene. Og norra i førjen har vi et annet her som heter Common Land. Altså her ønsken omatrikulerer kvadratmeter nærkastane. Alt ogn, enten det privat ogn eller allmenn ogn. Vi har 1400 kvadratkilometer som vi lever av, og parster av hesson 1400 kvadratkilometer vil regulere av giringslovene. Det snur seg om da vi genker ut i gøtene i høven og øren, hva vi kunne løyve oss, og hva vi ikke kunne løyve oss. Vi har omgått haft en lov om aldri man har rett, men vi har haft en æra sivenjo, og hva og kvosse, altså, en sivenja, når blir hun til en lov, til vi først så vet man ikke at knappt så det bare blivet til en lov, og ikke nok så om det, men æra stedene så den sivenja blivet til lov for nekvån arrangeren. Og i Grannalondon, selv i Norra, så den sivenjan øyla gommel. Vi kvar så diskuterar man om till fra 1200 eller 1100, men faktiskt det att man har inte ordentliga annars ivikus gomler. Men på enkelt är att ångastande ver hända loven krusht om man iver falsk. Det är inte så när man säger nu
gjør vi denne lov, nu har öll lov til å gjøre akkurat som de vilja, alle stedene, og precis ta de vilja. Det er ikke en lov om alle mann rett. Til første måter, det fylker øyne hva skilter vis ned og forpå. Norska loven om allemannsrett, som kallas friluftsloven, hon er mest om avmarsinger, hva du ikke skalt, og hva du ikke. Det er ikke snakk om hva, men mest hva du ikke skalt. Som sort, du kan ikke fære av et vatten via en motorbate, og du kan ikke genge her som du vilt, alt du. Klein 15, og i norske friluftsloven, hon regulerer ferslene og i økjenen. Og det gjør det på tangmaten er at og jeg skulle nevne først Gran 14, Arne kom til Gran 15. Gran 14, hon løyver eieren at taka gjald for at folk ferast av økjenen, at de må gjøre noe avtøk for at stekka ferslene gjøkken økje, så løyver det at vi kan taka gjald for det. Og Gran 15, hon regulerar ferslene, altså at eierne kunne sige at 4 slipper jøkken her, så skulle det oppføre det så og så, ikke gjøre hatta og ikke gjøre heita. Alt det er løyft sambart norske friluftsloven. Men dette er alt gjørst og i samstarve vi kommuner, og ofta er kommuner fyrre ute enn eierne til at avmarske seg tingene, tog at her er en annen regla og i snir lovar økenen, og det er til at kommuner kunne tvinkast til å kjeipa økene hvis det ble skadd for de haksta marsene av prus. Og tog var dette her brukt i Gran 16 i lovene sperring av særlig utsatte områder. Og jeg kan nevne her som et lite kuriosum, nå nevnte jeg han som tog seg akkurat i Janne, om Lofoten. Öll av okkon som har googla Lofoten, så har vi disse flotte myndene til eiter Reinebringen, eiter fjallet. Det ble stongt i jar eller 4 dager. Og ikke slipper jeg gjeng her langer. Så det er praktisera rattelig ofte norra. Men vi husker ikke om det, vi som ferie til ferie, tog selv om det ferie vi skjer til, ja, hvis vi ferie lærer, så gjeng at det læres den, ja. Så Reinebringen, som er her i Moskenes i Lofoten, det ble stongt. Og det er nok så vanlig man gjør det. Og jeg var oppe og diskuterer at det er atter og atter. Men som sagt, det er ikke bare eierne som krever det, det er eisende kommunene. Til kommunene er det her som standa ved endegjaldsskiltene, ta i økene ble løgt, så skulle de kjeipa det fra eierne. Og tog er kommunene aktivt inne og sier at nå må de stekka. Og det hendte i hese førne ved Reinebringen, det var kommunene som stekka. Nå slipper jeg ikke flere folk inn her. Du stender etter skift som nå skal jeg finne til. Det er noen ting i førjen som brått et lite synte fra. Det er til at i Løgteslåne, nummer 45, fra 15. mai 26, landsgjør, her er avlagt en skilta til atler festar i førjen om at verja djør og gjør. Det er en skilta der her. Halda der ikke så skiltene, så kunne der missa festebrevet, men det visse å være ometelig trobult at teka festebrevet fra eier. Men det er så en skilta som der her. Så i halvtid, nå begynner vi da suttje noen paralleller vi at man løyver i norra, til dem som sperrar økjer, som her det fornekfersla, og i førjen her man gjerta, blir vi da blir ill og skjelta, men dette gjør man nesten herastan. Det er pura vanligt. Men det er noen årsøkje til at vi kan skal suttja bedre tilta og irriterast, og hun kommer her. Og i Østlandet er det 30 personer per 4 kilometer, 30 østlendinger per 4 kilometer. Og som det suttja, til 14 normen per 4 kilometer, og Sverige 22 svenskar per 4 kilometer, og så kommer vi til Førjar, utan fyrra vinnene er vi til 23. Normen er 34 vi fyrra vinnene.
Og dette gjør en mynd som vi ikke ordentlig grei over, før enn tar vi lust etter eieren omkring landet, og tar fortelle hvordan størst trus det landet, så man hos at det kan ikke passe, men tar det så tølene, så passer det. Altså, vi flere føringer per 4 kilometer enn hva normen og feriefolk norra per 4 kilometer. Jeg kan tekkes og lytte dømme til som ikke stender på her. Det et land som ikke hever kvarsmannsrett. Det Danmark. Danmark hever største unga natturer etter. Og lytte øke blant vi her som Badjemon bor i Jyllandet. Her som Ulvaner her hever man det kallet den jyske hete. Hun bare støtt for Kyrkjeborrein, og lysende mer enn tekanska, og her lever altså Ulvaner fri i naven. Men for det meste den i haven, skal folk kunne sort, men stadig til funnet sort. Ja, det skal være. Men dette her, så vi sier her, at det er ikke til hinders 4 samband til norske friluftsloven, at eiere gjør precis lika som vi sier før. Har vi elsket den Adam, men det er ganske okjent. Så åkken ønsker vi gjør derfor. Truste til det som avgjør månen. Truste som sagt i førjen, skjøyre til folk utan feriefolk, hvor sagt det vi feriefolk. Det er mer enn dobbesagt. Det var det som jeg har å si. Det var nægget en enstekkende spørning til Jon Hegen. Sjur hever, det er så ikke. Ja, vi kommer ganske atter til Jon Hegen 18 stedjen. Så færer vi bant vi gjøre. Vi færer at høre fra næstformannen i Heafellene, Magnus Gard. Magnus, ja. Gjør så vel. Ja, god kvöld. Jeg kunne nå ha der tog som øyelige gamle lovgave, akkurat var helt atter til 1912, og akkurat var kanskje opp atter eldre, men jeg kunne faktisk huske meg for å røyne at grunnen var for sjånene mine til Heafellene, så kunne jeg huske meg for nekve langt atter til. Altså, 100 år, herregud, hva det er. Jeg var herfyrer i min arbeid som plantefrøyinger, så var jeg sammen med noen italiensk serfrøyinger og leita etter bæralde. Einebær, det er simpelthen en sånn, det er faktisk akkurat eneste vittla nåletræ i før. Og her serfrøyingene tog prøver av bæralde, som tar gjør at det som er dendrokronologi på. Det var ikke funnet, men det er simpelthen det at jeg kunne hytte etter ringen i bæralde, og så kunne jeg pære det her fra nekkene individene av bæralde, så kunne jeg si noe om veveleg i førjen. Det siste 20.000 årene. Det siste 20.000 årene, det er så lengt siden at det var den siste uistøyen enda. Kan du gå flytte til, synes jeg. Jeg er som Jan Hegen, nå er langt frem fra boi at det her sleit meg. Det her er altså den her som valgsikna i bæralderen, en fin mynda og for Kyrkjeborrein. Til flere tøyer skal jeg synes 20.000 årene at det har vært ordentlig nekk ved bærald, for altså alt landslag i førne var fullt av Polma, Pyle og bærald, åren folk kom til førne. Det er den aller nødvendigste fotføringen sier at det er 300 år etter Kristi føring. Her har funnet noe brent byggkotten, så ta gusser for folk kom til føring. Mølvis lengt åren, det skal jeg ikke si. Men dette er 20.000 år, og hvis jeg nå klikker enda fra træet, så er det her sånn at en kamera var oppfunnet for 50 millioner år siden. Ta var fototål ikke oppfører, så det her er sånn jeg mente av en som jeg har googlet meg til og funnet av en eldgås. For 50 millioner år siden, ta ble vi førjer til. Ta var et veldig gåsvirksomhet som heier samband ved et veldig medland her som dinosaurer så bor. Det skrattene i sånter, og så sprukte grådbreng ur undergrunnene opp, og leier seg i 3 mån omføren og i några veldig basalt haslattar.
Så hände det i nekva miljoner år av vever og vinter og kave og isprønkingar og alt med himmel gjør. Det moar av hessen veldige basalthaslatan. Han nok til støttar vi alt stora Bretland og Brunaldi. Det moar borser av omkustan i tilfære blett og her kommer lattelige dalar og joyer og omkustan i tilfære ordentlig harsk og en jatna gærer stender etter og tilfære rundan vi moa borster i stedet for. Vi holdt 30 millioner år. For 2 millioner, eller det er 62 millioner år. Jeg kan si, for jeg holdt 30 millioner år så igjen. Ta ikke mennesker av hjørnet. Det kanskje anker sutur. Kanskje anker, det slett ikke mennesker av hjørnet. Det ikke åkna ratter. Det ikke mennesker skapt virer av hjørnet whatsoever i røver. 62 millioner år, ta atteventande istøyer. Kanskje han 100.000 år istøy, så 20.000 år ikke istøy, 100.000 år istøy. Og det har stor antydning for hos ferger som gjorde det, helt precis. Somma stedene her har fjallet toppene steg undan isen. Eisene kanskje 100.000 år. Eies kodler dømme om det. Og stedene her ser man simpelthen så skurstrybene. Det var lykka vi å sprønja der vekk av så skurstrybene som faktisk ise, som faktisk det første som man i høver vysendalige skriver om. Negrastan i verden, det første vysendalige dokumenterer i skurstryber i høver. Og det alle Eies kommune sprønja vekk. Det grunnstikket. Så hugsa det ganska kvir, nu hatt formaren her fellan, og nu har vi til finnes alt søvn om alt opphav førja øyla komprimera, ja. Hvor gjør han det? Og årsøkjen til det helt einfalt han, at det det perspektivet kvørsmansratter og naturfriing skal suttjast i. Ikke i juske lov, at nøyjandre og okkurst, eller hva var det, men det det helt store perspektivet. Og tar man gjør det, man kan spasere seg en tur ned av eiskottel, hitje hvordan det ser ut her, og hitje diver alt det der, så mener vi til at, for det første til en ratter, men at alle lokav og alle tannmater vi nå får skipet her på, det skal være mest av at det fyller gosser med vi eimukt og ikke hugmo. Det tannmotsetningen som her. Jeg halte og vi halte til hugmo at halte til at man kan fære vid naturen akkurat som man vil. At vi for stuttan vinning, 100 år kanskje eller 40 år en mannaløv, men at halte til at vi for sjåtan vinning eller for hva nu en ahua vi har lenten om kunne gjøre akkurat som det passer okkur til hugmo. Til eisen i hugmo halda vi at halda til at man kan man stendur en festebrev at rai i hessen her at her gjør en rett til at avmarska under er suttja sporene av en 50 millioner år lenger søv. At nekar kan teka seg en så vufendan rett, at det i høver filosofisk, eller på nekar måte kan være en så vufendan retter at avmarska under og at suttja opplever det. Så det det som det filosofiska grundarstøye, eller det som det som herfellet, og i som eldre som nu oppstegn av en veksande førevinne, så det som herfellet vil arbeide for, og hever i sønne endamalsåring at arbeide for. Jeg vil lukke å si ettertræt, at altså, jeg er møkt for natursøvende. Ikke tog natursøvende som jeg har fortalt ikke om, eller som nekar forteller nøkron, men natursøvende sjølver. Det som vi suttja.
ett eller annet har sagt eimukt i for skapande versen, og det er det jo eisen, ja. Men det er ikke virer et skapare verk som nægra festar i høvskapt. Det er virer som er nekk meira grunnleggjande og eldre enn det. Hea fela er tøy ståna, vi enda malen av virka for rattenden av færre hean ur fjøren igjen av fjallatend, og at varvaida og menna et fjellbrøyt halsegått og virke løyv i hean og tjokken øtlån, og at arbeida for at verja naturen. Vi vilja røyna nu tar politikarne som kom igjen av samgang i 18 vel, vi vilja røyna at arbeida for at et lovarverk om hver som har stratt, og eisen et lovarverk om naturvern som vi jo slett ikke har særlig godt av hverju, at det kommer å få av hakste rævfesting 18 vel. Jeg halte at du vil stegge bare her. Takk for det. Ja. Magnus, Arno lägger helt fra at jeg kan kanske så bara säga att en punkt har tid sig kvarsmans rätt högsta tid att det ska vara en rätt som är gällande för föringar och utländska. Ja, absolut. Det är en rätt som är gällande för utländska, så det är inte som vi eisen hörde blev sagt, så är det så diskriminerar man inte mellan folk tar man här en sån rätt. Självande han okkar ändamål till hela fällan arbete för hela rätten och till och föringar. Og okkara vi stående i tog at vi suttja nu i hessen her veksande ferravinne, og vi bøndron som på man så hikke som en særksnek ferrafall, så skiler man eisen vel bøndron. Men i ødelig som helst halda vi til rævlig tøtninga mykje at vi bakka i sinde vekk og hitja etter ta med meir grunnleggjande ting no fyrst. Så nummer 1, naturvern og friing. Absolutt nummer 1. Nummer 2, rattren til føringen at oppleva alt og suttja alt det der. Nummer 3, ser AH-mal, altså bruksratter til landbunaren skulle ta kunna gjøre til frisen og alt det gjør. Og vi kjenner eisen at ferravinneren hever en større og større budskapelig enn tøtning i førre. Men naturvern først, allemansrett nast, så ødla kjærtingen. Yes, takk for Magnus. Så fører vi det til en som hever forstand og på særlig at det siste du nevnte, fører vi nå. Og det Paul Sundskar som for at sier om sønne hoksan om hvordan vi kunne legge det helt rett. Gjør så vel, Paul. Hej. Ja. Jag har sett en ekva att jag har sitter nu nästan 3 kvarter så är man lugga som överreagerar center. Kanske en center löjm position sant ju i play som räknas hitcha ner till det kon. Nu ska vänja lugga vi att hitcha upp till det kon. Så kanske inte det kommer hitcha usnack ner. Jag har valt en färska mynd. Jag har inte att spamma det kommer mynd om. Jeg har valgt en ferska mynd fra Gjørskvalde, som tidsen av tallpornen, og pura samter vi herfellene samarbeidet at dette fralse skal omkant tekas fra oss. Og jeg har en æra mynd øysene, som Vestervikon, både myndene i øysene av Vivøk, og det som øysene vil vi hespa på myndene til å vise av at det må være noen støv for åkken føringer som noen perler som vi omgående være forstyrret vi i samband med ferien, at vi alltid kunne fære ut og nøte til løtene som Så. Jeg vil si takk for at bøyen her i kveld. Som nevnte, jeg kom ikke å spamme at jeg kom i mynd om. Du tar gjør jo faktisk kvante. Jeg følte som en apert.
jag säger fra att detta om att detta fantastiska landet som vi har till lands och som vi alla har arbetat av. Och jag följer att det är och en vanta för en tydning om vi inte gör det. Jeg halte at dette er godt høve å stegge av og hitte at støvene i naturen. Nå vet vi at det her var omlag 130 feriefolk. Og at hoksa borardikt. Det gjør vi ikke nå. Jeg vil troplare ta vi til noen helt få år kanskje ha omlag 300 000 feriefolk etter flere. Og så samtidig så vi gjør det helt grønt. At føringar alltid og utan treiter eier at slippe ut i naturen, utan gjald, sjølvande, og skulle vi se fra, da færre vi sted, at til okkara skilta, men øysene er til best for tryktene som vi døyer. Da fjallene vera gynnsjen og i haretøyene skulle vi som føringar hava særlig en ætlig til henne. Feriefolk som kommer til landet vil jo oppleva maten og oppleva naturen. Fjallene og alt det vekra som vi tar av vurstheimen. Skal penregren takas fra folket, så skal en tjeneste fylja vi. Alt og negv er ikke et hel. Hvis jeg skal taka det som et døme hva det mener vi tog for noen, så mener jeg til dømes vi, hvis det er færre 5 bussar Nordjekk, vi 230 feriefolk og ta genka og røyka rundt i Jack, så er det at det er til hindre for de som bygger her. Og hvis jeg skal lukke som teka til positive og i motsatt til det, og nå må jeg vente meg til Visit Ronavik som et feks godt døme, til det man har i Spitsbergen av Vitjan i Eldevik før sommer, og her aktiverer man de lokale falskene, så at de var aktiveret til å skipa for imenskontingen. Og på den måten kan man si at ta først en gode ferievind. Alt og nekv er de nøyelige iutikta jævlige. Hette opplever jeg dagliga av bygdagåten og fjallatoppen. Og ta minne kanskje lydsent om et her vi tar som til dømes oppleva i Jægv, ta i nekv folk kommer, nekv bussar. I årekvist av tog er folk genga atlastes. Ta lukka som ta nøyliga teker iver. Om vi ikke halde okken til faktatøl, så kommer cirka 130 folk i år. Helt helt kommer vi flåferri og nørrene. Av tøymen 45 kommer vi flåferre, for omlag 45% i hene. For 3 måneder siden, for å bare ta et døme, så var dette cirka 20-25% som får hene. Og til ungen i min sjal at årsaken til at det vokser så nekv, er Instagram-brukeren og filteren som er her til høyre. Og i år færre omlag 20.000 folk når det er kattlene og kattsøtene. Det er færre omlag 25.000 folk til Myksnes i år. 30.000 folk for en slaktare tint. Mykedagen og i søgnaste vike var omlag 400 folk slaktare tint. Og til tikkere kunning så kan jeg opplyse at her kommer en gestabøk av Litja som kommer Litja fra 1. august. Og her skriver folk seg opp. Og for de som ikke vet det, så ser det mer ut som en førstejobbskasse enn det ser ut som en gestabøk. Jeg har så valgt nå i en vike at ekte kan hver skriver og hver ikke skrives jo. Det virker som 20. hver som for nian skrives jo i bøkene. Så det kunne atle tale av her som det vil si 500 år mye det. Neste år vil det flere, og om 2 år vil det oppe til flere. Det er ikke Atlantic Airways eller hotellene som får sette marska. Det er heller ikke tørre oppgave. Kan nekar uimynda seg at 40.000 folk fra norra kattelen, 100.000 nyanna slattare tint og 120.000 nyanna klakk. Ja, det kunne vi det vel. De fleste av oss har vært av Mallorca, Gran Canaria, eller Barcelona og i Ørenplassen.
som bliven ivetidsen av ferravinn. Vi vet hvordan det ser ut. Vi skulle bare skifta bakgrunden. Vi kunne bare ta en strand av malarska borster og sette kattelen, tjekk eller slattaratint inn i stedet for. Så her har vi myndene for oss. Det det vi vilja? Tannspurningen må vi se dere ødelen bant nå. Det ikke det vi vilja, så må vi brøyde kaos. Då halda vi fram som nu, så vera först som falt når jeg kattler noen om ikke sånn det var. Själver halte jeg at vi skulle brøyde kaos. Vi setter makrelkåte for å velge makrelstålen, altså naturerna. Vi setter elven i strenga treiter for å velge naturerna. Vinnan må sette seg sammen vid gjerron for at vukka om tilbøyene kring alle følger. En minut. Atler fjallaturer øye at være vi feraleire, føreskom feraleire. Du tar verja vid naturerna, til søvlig støyene og akkar ryka fuklaløyv. Og at han hatt få vid lokala feraleire kring atta ferger. Han da mynden viser utlandske feraleire som ved ut av Enneberg og herr Tølfalk, og det vi og noen polske feraleire som sier seg å være i fergen Tølferner, og det viser så at det alt som stikkes, så har vi kommet til feraleie omgått det var jo til Enneberg, og det kom ikke til Enneberg, og det venter vi etter. 17. kvalitet så fikk jeg en kunning fra en av dem som vi, som fortalte om søvn om feraleien som omgått i heie, lukket som var i fergen og sett inn i vidskift. Og hette det som vanten vi å bruke utländska feraleie. Og til enda vil jeg si at han hatt brøya vid ferevennene ut til alle ferger. Vi skulle ha sånn ekvar kroner på hver ferefalske som gjør litt. Men vi skulle også semjast om hvordan ekvar turister, okkara natura og okkara samfunnet tåler. Og så skulle vi seta marska. Men tåra vi til. Takk for det. Ja, takk for det, Paul. Det noen som har en spurning til Paul? Så får vi videre til Jan Paula alltid. Takk for det, Paul. Gjør så vel, Jan Paula. Ja, takk. Ja, det er gøy. Ja. Ja, takk for det. Og takk for i høve at se noen år her i kveld. Vi hører da atter og atter, ikke minst når det veldig stør, at vi skulle skipa for å vinne bedre. Og vi hører også at øyelig ofte at føringer skulle ha frukt affæra, men utlendingene skulle gjalda. Her herreåpne, som de fleste tidsjes har vært samt om i det. Men så stegger utsakene som oftast her. Det går så umynda folk ser at en skipa ferravinna ser ut. En ferravinna som tryggar at peningar ligger etter stenen, som tryggar at naturen blir vard, som tryggar at ferslande fjøtlande er trygg og gå, og som tryggar at føringar har frukt affæra, medan utlendingarna skulle gjalda. Her the $1 million question. Og her ikke noe einfalt svær. Om det var bønt til høyrebøyne, så hadde vi helt sikkert sett til løsene. Vidare var sånn de okkara grøy og mening om hvordan ferravinna skal skipast, hvordan fersland i fjøtlen kan skipast, hvordan pengar kunne krevjast inn, og hvordan bønder kunne samsynast. Det skal jeg komme inn om en løte. Og i ødelen råløygene som i halde man godt kan si nå, vi tilvildar jo jalskipan og avmarskingen i øst og vest, så jeg fein om øyt. Og det at ødelen nå er fronten samt om, at støvan ikke halvbær, og at åkken tørva løsner. Og det jo politiske løsner vi har bruk for.
Att det är ju ett mål som bara kan lösas politiskt, tror att det snurrar sig om grundläggande och principiella spurningar som snäckar som oknarat och frals i hans önstaka till natturna som fyrläsarhaltaren är långt på här vi innan. Det är inte mer politiskt, ideologiskt ända samma. Och tror är det jag syns det vandrar mycket öka affärerna och uttala sig allt för skrasikkort om. Men visst, så långt ingen politisk lösning blir funnen, så är det 100% upp till bönder. Jag har röjt att avgöra hur så färre vi vill skipa. Sambar skaldande skipa, som Jan Heim var inne, så är det bönderna som 100% har avgöra rattnar och alla höjmildnar av öknen. Och vi kan börja hitcha sin rätter, ta med lösningen som gör det själva har sett i verk. Vi kan ta saxon först, kanske elefanten i rummen, man kan gott säga. André Kruse, han säger vi skulle ha temarhalt av stövna, festare i saxon, han bor själv i öje. Han säger att det blir till att ånder som skipar för turen får penningen till i hjörna. Och då sätter han här jalskarusellen upp. Det är hans lösning på en skipa i affären. Pujkadrauer, jalskarusell, väkmyndatål, men färslan ut av pottlen är alldeles under egna arbeid. Och vi kan ta det nästa steg, Myknes, här är Jalt, 100 kronor för öll, och östern föringar. Inkräving servaje, ett lite Myknese, ingen feralagare, helt ångar avmarskningar. Trälanöjba är östern sett Jalt då, men inte avmarskningar. Det är avmarskningar. Det kostar 200 kronor för utlänningar, 430 kronor vid guide. Man väljer själv vad jag lösnar man vill. Och det dränkarna här när vi servar, här är skältet kommit upp som säger att det kostar 530 kronor och det kräver om feralöjare. Här är ett öke som är välvidja, nena Vittlingardals fjall, Viarøye. Här är kommet en skipan upp som ser således ut. Här ser det att det kostar 200 kronor och föringar gällde inte. Så vi är nog höjt att folk flyttar pengarna eller köra pengar i hända postkassan. Och så är det en annan stöd som inte är särskilt välvidja. Gosser inte så lika känt till dömes Halgafötl i Klagsvik. Här är Sauerskältet kom upp som säger no trespassing och det blir inte görs många föringon eller utlänningon. 1000 kronor i båt hvis du först nian handa vin. Och Osmundar stackar i Sandvik. Det är helt inte särskilt välvidjas det, men det kanske öliga verkors det och kanske färda vara välvidja. Och här är så hettas ett upp av färden nian här. Bara för jag visar att detta här är lika som støvan, och det är inte alla skipanar, det är nekvar flöjriga träet. Och det sista och i röjne är Gasadalor, här Jackson Laursen Böntia Sten säger att Jals-skipaner är att ni har att här avlöjning, att här kommer flöjre folk. Vi nöjer oss att sätta Jalt av för att tolma färravinnen. Alltså, Jalt stiger folk, och flyter färrafolkastremen till understø, og løsnen, så at de ødlån nästan är nødtjalt, for å halte färrafolkastremen nere. Og det här är faktiskt ett väldigt gott poäng, och essensen av det som händer nu. Hver affär ett jalt, som oftast är rymligt högt, vill jag säga, vi har avsett för att spaka sig en tur i natturna, så vill trobladjen inte løster, han vill bara flotter till nästa steg att hantera. Och hver enda vi så ta. Kvart vi nästa jalskibanen. Sikkert slattar att ändå, det hade gått sig tås om, så får det kosta möjliga tjocken ödlorna gång och en turnen slattar att inte. Och vi heter levererar ju ödlockare highlights som feramål, locka eller jals öke. Och det kan gott vara vi kött komma till ett punkt kvar det långt till att flyta troblögan långt och färra folk rätt och slett för att välja för järfra. Det här möter vid är en reell vante vid verande gång om man häller fram. Det är helt enkelt för trobult och dorst för underligt att vara färra folk i färgen. Kvar en verläggan och inte känner sig yngstan långt. Vi kan spela att vi är en familj av 4 som kommer till färger. Vi får en vikskiftstur och vi att kunna vidja 4 av de mest populära stöden i färgen.
Och det här är gjald som öll skuld och gjalda, alltså det är tvungen gjald. Det mest att hända familjen av vilka hese 4 støyene ska betala 3.600 kroner. Och det är bara för spatsturen. Tar ingen tjänasta trätt. Det är inte en gång tvärra lojare. Jo, det är det jag drängarna, men annars inte. Ja, det här är och det är helt inte ödlom för att du överhuvud trackar av gräs. Alltså, du gånger av grusveje och av sante till dömes i Saxorna. Det är inte slit av nåtturna man kan skilta och ta. Alltså vi väntar att nek färra välja för er fra, jag ner. Ta året för att spröja smöra och ta gör det. Året spröjas och vi höra dagliga från färrafältet som är onäkt. Vi söker det sociala medlen och vi får tältepostar arbeten. Här är nöker ja, de kunde kanske läsa det själva. Vi betalt 500 kroner. One child and 3 adults. Nej, 2 adults, 1 child to walk 3 kilometers. Absolutely. For the same price, one can purchase a pass to national parks in the United States for 1 year. Bara för det. Och så var ja, är onkel som fär intryck av att han inte är välkommen och helter att man är helt att avsätta en skatt. Så att han föll sig snuttan. Och en tredje som helter att gjaldet han betalar för ätgång till notterna är fullständigt osamsvär för att tjäna så han fär. Och så är det sist han glad för att han inte köpte biljetterna till att han funnit det när Arn han kom. Det här bara för att det här är öliga negativt. För man lägger en mynd ut av Instagram eller Facebook så är det nekva sådana vimmersingar runt. Du kan föra hitcha själva hvis du vill. Och vi är inte just nu för att lukka som så halde jag alltså akkurat omdöm i spekla vi att lägga som visionar Värstland. Och ösne tan möjligheten för att vinna ombord för jag kan öll och ösne för landbunaren. Ja. Och det som är så grundläggande visning här, det är vinner, det är landbunare, det är natura och det snurrar som ätgång till tillfång. Naturan är tillfång, det är en ösne tja för att vinna. Utan att vi märker att Kibasös 4 vi får en latta och också rymliga ätgång till natturna så är det inte en kipa för att vinna. Det som vi ser nu och vi ser helt av fram det är mer tillvildaliga lösningar och en kaotisk stöva som inte är eller som är längt från en kipa är för att vinna. Och det är bättre så bänder allt att allmänningen är samtör. Vi har gjort en sån största kanning till var så gott nog i fjörsommar som visar att en större möjlighet av föringen är samtro i att vi kan törva låga som skipar som har felakslöst för allt landet att det snurrar om gång till heja. Hvis det så för att spyrja om akkurat hur lösen ska vara så är folk säkert mer osamt. Men en felakslöst för alla följer. Det är folk rymliga samt om. Ja, vi har höjda affärer att fär, vi sätter det dock inte bara nyer och tåsar vi bönderna och finner en lösning i fälla. Det har vi gjort välja, vi har haft öliga negafonter vid fälla i gärder, vi bönta och övalsfälla, vi har haft negafonter vid önstakar bönder, skälja och mest utsatta stövnen. Och det ber säkert till att finna lösningar av förrän steg i ser. Men vi har alltså landslag som ser så ut. Alltså vi har 424 hejar i förrjun. 330 festare har vi hört omkring säga. Och det är så småbort att i verkligen för och enstaka av sin 424 kan sätta sin egen skibande verk. Det säger sig självt att hvis du ska göra en avtal för först och enstaka av sin så får det att ta öliga länka till. Ja, bara i Eströden är det 111 hejar till döms. Och stövan är ju att vi har 330 festarna eller 404 heja parstarna som självande vilja varva så in rätt att avgör 100% i räkning ökning till att det står halt av bäst. Och hinna så in har vi för vinna som inte är ätgångt. Tejba utgångsen är längt från för nöron. Och ja, vi håller till helt enkelt nej för
och en politisk lösning. Om all hevskund, vi där stund till att boja till att finna avtalet för först onsdags det. Okej, jag hade just grejt att vi har en brännande plattform som kräver politiska lösningar. Och låt oss lukka hitja efter lösningar som vi har vi inte tog eller ja. Ja. Ja, det är lösningar vi kom fram till vi har lagt det framför, men det ska vara mer törsliga nu. Vi menar till att omkvarvsgjald var avsett som har stått som för en grund som så igen virtuellt udator. Vi talade det naturligt att knyta naturvärn och färaven men samman tog att gärna gå av gångras eller ett utsynssteg och en välvidjande steg samståndes är vid att välja naturna. Och vi då ser stora öjlötorv så det kommer till onsdag och köra färaven. Vi må börja göra nej och öjlönar. Och får vi definiera hva gånggötnar är då i förska natturene, vi kommet öjla längt. Och det är det som vi talte av er gjørst. Spurningen om alt skulle gjalta, det er ikke vanligt, heller ikke ærastane, å gjøre mån. Og det er øyla omsiddinger tungt til hevna skipan som gjør mån. Men det ber til. Og om vi så differentierer i føring og utlending, så er nøyet å gjøre det vi øynfaldere diskretere løsning halda vid. Til dømes som et avgjald av fyrasildene. Det er kanskje den mest opplagda løsningen. Og til avgjald samløygen, han gjør også mulighet for rent teknisk å gjøre et øyelig smittlige. Altså vi kunne gjøre login av heimasiden til Atlantic, vi kunne gjøre det av heimasiden til Smirline, som gjør at føringer kommer inn i et annet prøvsystem enn et hinne. Til dømes. Altså teknisk ber alt til, vi skulle bestemme hva det er vi vilja. Men vi slipper ikke undan når spurningen skal være skilmarska, hvem råknar vi som føring og hvem råknar vi som utlending. Og det er fer at komme og avhøpnes over av en differentiering. Vi talte før skal naturen først og fremst skal korslegges. Vi skulle definere hver gongkeløgner skulle være. Ikke bare bygdagøtner, det skulle være severdige gongkeløyer som folk vilja gjerne fære. Og vi kunne sette en bølg ved serkunnen, og i snigere og gjøre noen, som definerer disse her gongkeløgner. Og ungen skal slippe undan. Ødel øke før hun skulle gjøre gongkeløyer. Og samsynning til gjøre øyerne, ja. Ødel skulle få samsynning. Og en siengår, hvis vi sier at ødel betaler 100 kroner i avgjaldet, og det er bare utlendinger, ja, så har vi cirka 12 millioner kroner av døylig ut, 4 millioner kroner og i 3 med 3 inngång. En siengår skal få til naturvern der avtøk, kanningar av lente, det som Magnus tåsar om i større mån. En siengår skal få til å gjøre gøter, man har sett folk i starv som fast fer ut i feltet og bygger gøter, så at det er greier til å håndtere ferslo. Og bønder og i øyne få samsynning. Akkurat hvordan pengene skulle fordøyles, det er sikkert det som krudget skal for at handle om. Men ett på är att fälla gärder för puljerna och ett land kommer vi en inställning till hur halta att pengarna skulle fördölas. Och en annan möjlighet är att göra det vid en kuncher eller liknande. Hette det. Och det är öliga viktigt att det här är just en lov för pengarna blir öramäster till görna på hända maten. Bönderna är bekymrade om att hvis det är en grund så enda det som bor av grunden där får aldrig pengar ur att det sort. Hette det här vid höjra. Så det ska vara öliga viktigt i loven att hon gröt fördöjle pengarna. Att säga att det är sånt är nejt att göra något trätt. Vi skulle fria, vi skulle göra sälja vardöker, vi tar törv av naturmarkfältslåna, vi tar törv av planlåna, ösning i flera vinner. Och vi skulle ösning avsätta marsk och august när flera folk släppa av sök till döms till smarre bygder. Och här är det när vi inte möjliga, tar flest att kräva lovarhöjmilder. Men ja, hade er nöker på. Og vi hører at det er vanligt er at jeg takker alt for utgångt. Og det er ikke rett. Altså, vi har spørt om fyrir til ferieskrivstånd eller til visit-organisasjonen for nekv underland. Vi har løydet alle notene. Det ber sikkert til, som Jan Høyen sier, å finne en stykk stø som krever gjeld. Men det er det vanlige øye symbolske opphavet, 20 kroner. Og, som vi ser, Jan, et årskjalt for alle nasjonalparker i USA er minne enn det som det koster for en gang til førgen. Og så er det. Så det är en myte att det är vanligt och folk vantar att vi har kravt ett pengar.
Och medan vi bojar arbetar vi själva vi förra vinna. Låt mig lucka ända vi tog. Vi arbetar vi att främja te artisten vid nämna och i sån här med männingar atlanne och attacks evelit någon. Och utöver det snur som ja. Att det här var bara för att säga nu kommer att det inte mittla men bara för att säga vi då törv och naturvärd oanse förra vinna lite. Det är nökor döm om spår i naturne är att det är färslo som är förbjöa i Sverige så klart. Vi arbetar med andra vi att uppmärksamma alla högötter för alla allmänna farlager. Det är över utgångsstöd i fyra hur färslan av fyra följt ska vara. Och att säga att halda vi så att vi skulle tvinga ödlöke förjon att utlägga att säga förjar farlager skulle gänga eller kunna gängas av fyra följt. Och hesa götterna var uppmärksamma, det var lagt där utan att söja. Det var ätkomligt till ödlån följtje att hämta farlöjnar nyer och sin egen telefon till dömes. Och så var stöden uppmärkt vid kälton och pelon och så vidare som man sätter grönt kvar farlöjnar gänga. Och jag tror som äldre någon vid negativitet i färravinnan lät oss inte glömma till att kvart färravinnan ösning ombord för förjar. Kvart vi avgår hon skapar för och så att det är ingen evig om att det här är en, som Gunnar Skådal säger, en Guds gåva till oss om vi då att hantera förra vänner. Och till det vi skulle lära. Men till törver och lökava och till törver och törver och skipanon som vi måste sätta verk för hjälp från politiska skipanen. Ja, jag hade affärer steg här. Lycka att ända säga att vi har gjort det faktaskälet som ligger ut i gången som de kan täcka. Vi därför vi att göra en hemmasida som vi allmänna kunde i morgon räknar vi för att faktuell vidskifte vara presentera på en kaska morgon till gångsliga mata. Heter näka auto. Tack för det. Ja, tack för Jan Palle. Här är ganska du ser att det ligger ut i gången till folk att ta sig. Ja, det är så. Punt. Att det är ganska funt att hitta efter men man huxar om vad man eventuellt kan säga och om man har löt att det finns kaffe. Nu får du kaffe akkurat här innan sen löt att ta samman om och checka som mustis. Så är vi allt kommer åter och för att börja på annan past och vi färra att kommen till att be om året. Har handen upp. Vi har två folk här som kommer till det med en mikrofon så kött som det har vinka och han som pekar upp. Här främst för mig som går om året på en av sätta frågor till Ulf. Jag har skrivit 2 sidor men jag ska nu var vi har denna diskussionen på färgerna. Du har varit där i några dagar. Du har strängare lov till ett litet land än till våra stora naboer som för exempel Norge och Sverige? Det är ju en känslig fråga och det är en tradition. Jag kan se att det finns möjligheter i ett land som Färöarna att till exempel ha en turistskatt. Det finns ju på vissa andra håll i världen också. Men det är svårt i Norge, ja egentligen i alla andra delar utom Island. Och det kan mycket väl behövas en särskild lagstiftning både för den delen och för attgången till natur. Och det behöver inte se likadant ut i hela Norden. Vi vet att det är olika forskälliga lov i de forskälliga landen också. Så att ja, en lagstiftning, en lov, men hur den ska se ut det vill jag inte ta ställning till. Det må ni själva bestämma. Du nämnde för att Åland har en allemansrätt. Ja. Är den praktiserat strängare annorlunda i ett litet land som Åland än den är i ett större land? Den är strängare i Åland än i Finland och den är strängare än i Sverige också. Men Åland har ju ett visst självstyre som ni känner till. Mm. Ja. Ja, ett spörsmål till
Silvaner, hvordan ville svensker reagert hvis en svensk skogeier satt upp en bom och förlangte pengar för att någon skulle gå tur i skogen? Och hvordan ville de reagert hvis man drev med etnisk diskriminering och sa att svensker ska ha en pris och mörkhudade ska ha en och allt efter vilket pass du har ska du betala en viss pris. Och så vill jag ställa spårningen till de som säger att föringar tar skulle få lov att föra en tur. Ta för man inte motstöv igen hvis man säger att det skulle få lov. Kunde du kanske sagt för du är om du har några särskilt tillfällen det är några särskilt AH. Ja, Gunnar Larne vet jag. Jag representerar onka fällskap. Men hvis man kommer till det här att föringar skulle få lov att föra en tur igen. Kvar föringar? Kvar sätter match. Är det danska definitionen eller kvar är definitionen för en föring? Ja, låt oss ta en spårning sen och lova Ulf att svara fisk ganska. Jag tror att jag förstod den första delen, men den andra delen var lite svårare. Det skulle inte fungera om en skogsägare satte upp en bom. Det skulle bli ett ramaskrik, det skulle bli anmälningar till rätten och det skulle bli en form av prejudicerande dom. Det har inte förekommit att någon har gjort på detta vis. Det finns ett liknande fall när det gäller skidlöjper i Sverige. Där finns det några som tar betalt för skidlöjper. Men då har man ju tillrättalagt skidlöjpen. Det är inte bara att ta betalt för en skov. Det är alltså det har varit en visst arbete med tillrättaläggning. Och då kan det kanske vara okej. Ja, tack. Vi tackar spårningen till henne, men lite löta. Jag ska minnas till det. Det var omkring här uppe. Här. Hej. Jag undrar om någon annan påpekade att på Färöarna har vi en högre koncentration människor per kvadratkilometer. Men det jag undrar på, du pratade om det här med slitage, även i Sverige och Norge. Finns det några undersökningar som visar någon påverkan, alltså har allemansrätten någon påverkan på slitaget, antingen negativt eller positivt? Finns det påverkar? Är det, ja. Kan du se kanske hur du är reisande? Se hur är det? Ja, det är gott att först presentera så ja. ser jag Maria är instant idé, men jag är bara vanlig civila personer. Tack. Som har bott i Virgin och Jar. Tack. Ja. Du talar om befolkningstätheten. Ja, då ska vi komma ihåg att i Sverige bor 9 miljoner utav innebyggarna under Dalälven, det vill säga den nedre tredjedelen av hela Sverige. Och 1 miljon bor på 2/3 utav Sverige. Så att det är en väldig befolkningskoncentration. Och framförallt i Skåne. Det är lika hög koncentration utav befolkningen i Skåne som det är i Danmark. Men så till din fråga som jag nu har glömt bort. Om det är slitage, om det är bra eller om det är dåligt. Ja, kan jag svara på den frågan. Slitaget kan vara för stort. Om vi till exempel tittar på norra Sverige, Kungsleden, en av mina bilder, det var en ring i norra Sverige. Där är slitaget för högt och där behöver man bygga spänger, bygga broar så att slitaget blir mindre. Men det finns andra undersökningar, till exempel har Orienteringsförbundet, OLÖP, heter det på dansk, förstår ni vad jag menar då? Orientering, när man springer med karta och kompass. Ja, De har gjort flera undersökningar som visar på att ja, det blir slitage, men det gynnar andra växter. Så i vissa fall i naturreservat vill man ha ett högt slitage för att vissa växter ska gynnas. Ja, det kan man ju säga då att den gör. För hade man inte allemansrätten,
så skulle man inte få det här slitaget som kan vara positivt eller negativt. Finns det intresseorganisationer i Sverige till exempel som kritiserar allemansrätten och som kanske vill ha den minskad? Det finns enskilda personer som gör det. Det fanns en viss tvekan bland bondeorganisationen tidigare. Men under de åren som Svensk Friluftsliv har funnits har vi mer och mer visat på att vi har gemensamma intressen. För lantbrukarna som bor ute i landet så är det viktigt att jag säger vi som kommer från storstaden, från Stockholm, Göteborg och Malmö, kommer ut och ser hur modernt skogsbruk och lantbruk fungerar. Annars kan vi ta vilka konstiga beslut som helst när vi sitter i regering, i kommun och landsting. Så många av jordägarna ser en fördel av att människor kommer ut i naturen och förstår modern skogsproduktion och djurproduktion. Sådana jordbrukare har en positiv infallsvinkel till att han får gäster från storstaden. Ja. Ja, tack. Så hade vi skulle vända till spåringen från mannen av främste rövis vid få en kvarsmansratt, om det är så. Hvordan så vi så fyra kan praktiseras? Kan man göra mona och säga föringar kunna ganga frukt i någon och ta kunna utlänningar inte ta skulle gälda. Som kan det kunna över huvud sen kom till. Ja, Palle? Ja. Ja, jag var inte i upplägg någon. Det är allt att det blir till, alltså tekniskt, hvis man vill, och det blir till att logo och att göra mån. Det är kanske inte väl lyft och var vi passar av ES så var det mer problematiskt att göra det, men vi kunde göra det hvis vi vill. Därför har vi för en rikve av omsidningar leon och praktisk om besvärligheten att göra det. Och till helt säkert en enfaldare och lättare lösning att hantera att ha en skipan för öll. Magnus, är du samtidigt vi att det är bättre att ha en skipan för öll? Alltså jag håller guds inte. Jag håller man ska vara oamindliga värden vid att diskriminera mittlen föringar och andra. Alltså jag håller vid att tillåta öron folk om det som rätten som vi inte har att ta vidare färdas alla möjliga ärastan. Alltså de flesta stöden jag har varit här jag har varit uppe i Gingsjö och stan i Alpen och i norra och här har vi haft rätt till det. Så är du skulle jag ska så att föringarskolan ha en särskild alla rätt som bär galtan för oss. Så i hela fallet håller vi inte till. Sån arbetar vi först och främst fyra kvarsmansratten i förrjun och han är först och främst fyra och men så ska han eisen med galtan för fyra folk men jag hade tema över ära skipaner som ära skipan en te grundläggande rätten till ödlorna färas frukt så måste vara ära skipaner som är marska nöktna och fyra folk. Ja, det skulle spela dig om du alltså du det som är så med skilje herfälla så jag tycker intentionen till arbeta för det som folk som unga och ungdomar väl en frisällan tur i naturen här som där bara är en själver eller vid fyra som fär ut av kallen och njuta det in här. Men tyvärr Shanghai har det här är först 1000 utlänningar och Revenja där som eisen atlas har uthämtat och som du har sagt att vi måste ha den här rätten. Är det inte så hostile takeover av här för dem också? Nej, det håller inte. Alltså jag håller stadväck att hej rätten som vi eisen runt att göra uttryck för i framtiden. Jag håller att hej rätten är öliga grundläggande. Hur man så styrer ser och har malen som färravinner och lampor det är något som 80, jag vet inte det är det, men det är 80 av er logo en helt örne voj som regulerar och köper de tingene med en de rätten som är rätten att färras frukt i naturen är nekmar grundläggande. Det är att vara som i Sverige här det är en grundlag. Det är öliga grundläggande. Det är den mest grundläggande loven i Sverige i röver. Och jag menar att grundlagar arbetar som hever uppe i vänta för flera omförrån. Att här hever det när allemansrätten vi nämnde alla tøyen. Utan check, märkvärdigt nog. Det som kommer nu. Man klarar uppenbart att praktisera bättre att det här var lower som vira och rätten och samstundes att det här var göra borgaren under landet och öron löjve till att nöjda naturen av frukt.
är det inte eisen att kunna få oss där rygga i förrjum hvis det kan rygga i norra Island och Ärstande? Jo, det rikkar øyla vel, her det rikkar, men ta i truste blod så størst alente som det til og med seg okkom, så rikkar ikke så vel. Og det er så best at det er skiene som lente fær. Altså vi tenker land som har samme trust som vi tar, det har vi ikke så med lovene, det har mer reguleringer hver du ikke skal genga. Det sier ikke nek om du kan rattle gjøre nekka av oss som støvel. Det er land som øyelig tatt folk i eisen. Mer enn hva vi er. Men Danmark har gått om. Det har vært reguleringer i ørenloven. Og det har vi ikke det er nekka stedene som sier at du kan fære frukt alle stedene. Det gjør man ikke. Så det er ikke så einfalt som man gjerne vil ha det være. Jeg tror ikke suttja at en lov som sier i grunnlovar arbeidene eller storskipan for forrige, sjøttanskipan for forrige, her var en øyelig greie tekster som sier folk i forrige kan færes genka i naturen utan at være folk eller fæ til, hva var det, minst orangena? Til ampa, det var så einfalt, ja. Okej, det säger faktiskt redan det är faktiskt lite inte brott på stoven det. Alltså förr har jag akkurat ut i morgon och samtidigt alona. Jag hade kunna stångt öcher och allt det som vi tror. Man hade kunnat sagt bara när vägen till öll lampa för ögon så här ska lunchen in. Det kan man så väl gott säga att ut till löten tog oss verkligen mata och pata att vi är lampa. Onge fåglar är här långt som folk tänka. Onge jord hålla till här långt. Så är det verkligen lampa. Då är det för sent. Men det är ting som tar till att mata på eisen. Så ja, vi tar då omkrans mulja år här. Ja, hallo, mitt navn er Jan Leif Johansen, og jeg er oppstøttlag med landet, og nå til Laksvelle. Jeg halte at Jan Pauli Helgason var inne i noen øyelig skylagånd da han legger frem. Jeg halte at han lasteren som han visste jo av, eier å kunne bære mål. Men han kostnader vi suttja nu imsastan. Jeg halte kommet som motrust. Det jeg var sjaksen det jeg gjør med at han omega prater av folk her og Arne Komsoer, og her jeg får vite at man har skått etter gang kanskje åttan å spørre okken hva er røymelig for okker ungvar. Hva er røymelig for det som menneske? Hva er retter ikke til å liva og jeknar bygd? Jeg vil nægge spørst borgerne i Jekk, i Saxon, hva med det til er røymelig retter ikke til å liva i tunnar bygd. Man snakker om rettene som ganger hia, men ta retteren å liva i en bygd her som man har valgt å liva og i fria. Vi sa låga vi 130 meter fra husen og så vart. Det har vi ikke i fargen än och så vart. Så jag spyrer Jan Paula Helgason om man kanske hur hotla backa lötsundrattor och för att spyrja borgarna och att ha en ögon som är och under någon truste kvärt tycker att rymlighetskröv och arbeta så en härifrån. Ja, alltså ja, det är alltid hälsokurs som man ska. Alla goda lösningar täcka stöd i en samskifte mellan vi kommande pastor och till ösen så är vi förvärven och det kan gott vara att man för nekvon åren så jag skulle teacha det här church. Det är bara öliga ofta så vi hade ju vidare sen näka för dem i förska politiska show att man löser en trubbelaga proaktivt alltså du ska allt ha en stöv och du reagerar. Och det här är spårningar som Magnus var inne som är så grundläggande och principiella. Hvis vi tar som trust alente, ja men lätt att ta som te och naturvärld. Vi har en landbona som täcker allt och alla och natur. Det är next trust alente bara på en annan mata. Vi har vi lever i färslo i fjällen av ATV:er till ösne trust alente och ross och annat. Alltså lätt att ta som går så bruk och natur. Låt oss planlägga och lägga ut och kanske skilmarska kvärt och luft kvär. Och så är det när får vi den här skipa i affären. Och det är en bygd där som borgare och som bygden som halta att det inte affären. Då är det en politisk spårning att avgöra kvärt gör vi av hela bygden kvärt inte dit så och så är och så man finna ett kompromiss. Men det känns inte bort att affären är blivit till tre största utflottningsvinnar i färjan till en tojande alltså till en större tydning för boskap och till en stabiliserande faktor i mån till hina tillfångesvinnar som vi har som kunde switcha och till tydningar mycket här för ei att det snurrar trots allt om vinna och grundlägga hålla en hel samhälle upp.
Jag vill att så den tilläggsspårning till att utan att framlå visste du an och stö i förrjun här som man hej sett gölt och du visste några reaktioner på att folk helt uppenbart jölten bör förhö. Men alltså det inte meningen vi ödlon vi tuden arbete vi arbetar visst för islands folk sin land skulle förtjäna pengar på färvinna. Alltså är det inte purast i ordan att onkel säger ja det kostar 45 kronor att ganga om och fest är det inte akkurat tid vilja. Jo, att skulle ha möjlighet att tjäna pengar och färvinna och att ha att ha möjlighet vid att man kan lätta hemmablodning upp, man kan lätta sig hem upp till Airbnb så lätt är det att tjäna pengar och färvinna. Får inte på visa fram som du äger något då. Ja, man kan nästan sätta jalsporter upp som vi då säger dömning upp. Och till halda vi berger en go lush till en skipa färvinna. Man ska också minnas till vad för slä färfölje till tillträcker tar du häver hatta släge av lösnon. Alltså här det kostar 500 kronor att göra ett först. Att gå en tur. Så först du kanske ryk folk till förjar, ja. Som inte lägger i pengar. Men det lägger ofta helst i snägg annat. Alltså kanske lägger det helst snägg i ta notterna och ta ökat till vidja. Alltså det ska man också också om vad det är för slä affärer när man får bygga upp så att bara handlar om pengar. Alltså det ska det helst göra. Bitte du. Ja, Björn Samuelsson. Hanna känner åt. För lycka en shotspårningen. För det Stefan. Hans Schulhansen. Orsaka som hasser men jag börjar en shotspårning till Paul Paul du lägger ut vi till när framlöv jag säger att skulle ha rätten till att gänga njuta försk naturen. Men sätten mot ända någon kommer en annan sättning än och möjligt mycket det bara spyr att det här kommer du att detta skulle göras vi färlöjare. Har vi skiltar rätt att skulle att föringar att skulle ha rätt att njuta försk naturen men det ska kosta alltså vi färlöjare. Ja, till rätt skilt. Jag vill säga det så att det välst i fjärran kan vi attla vi fjärran, det nämnde jag just nu, ja. Alltså attla vi att ge frukt, att folk kommer bara färre ut, så gör vi det. Och så vidar vi då sin avlövingarna. Och avlövingarna är rävliga hvis vi tog som det försk naturerna. Hvis det det vi inte att allt och fåglar lov och allt det här ska öjas orsaka av färrevinniga, men så är det färre kan man säga. Och i samband kommer vi ta ett döme som hvis vi brukar träla nöpna som är skipa och folk kommer vara imus om till rätt eller skrift. Men så igen det blir skipa så är ett nytt fåglarlöv börjar här som är ute för 2-3 månader sedan. Till kom åter. Och det som är möjligt i samband med det här är inte samtidigt vid tusen av Pauli. Det är väl möjligt att det är av skriftet tusen med sig. Men i upplivet det stick motsatta av tusen av Pauli säger. Då så är det att vi 4 skipa i en fjällgång i Lorvøk i sommar som en rönt att få turister att komma fjäll och röjta. Och det rikker oalmyntlig väl. Samma vi är en norrmäver och en tyskar. Jag spurte om jag kunde få eftermätningar av sin fjällaturen. Nu visste det så att Bayer var återkommande till förjar. Så nu hade vi alltså färravinnan som skipar för fjällaturen. Skipa i turar utan förska fjällen. Tog kom där åter i år. Tog att tar vill vara samma vid lokala färralägaren. Tar valde i fjör affär åter tog det var inte till på affär ut i fjäll. Så jag helter handa vägen att vi skulle appellera att få helter färre och mer betalande gäster hända vägen till att uppleva det försk naturen. Och så som härmar med oluxhalja när vi tar som pris alltså färre var inte här som prisen är bäster och tillbör bäst. Jag kan nämna åter döma. För 14 dagar så jag stod ut i Enneberg vid en amerikanare. 2 timmar framan undan här steg i Rasplassen i København. Nu ständer han ut i Enneberg, han är färast i över 200 London. Vi ser att 220 London är tillsammans. Så detta är det mest fantastiskt är närgrant att ha uppleva och i världen. Att fyra har bara betalt 500 kronor. Det som prisen skulle vara 5 000 kronor skulle jag bestämma, säger amerikanerna med.
Så vi är ju öliga imiskasen här då. Alltså I halde till skaft att geva frukt. Vi har massa turismen I förrjun som stående nu. Folk gänga alla ses. Det här vi inte. Ja men så det här. Så geva vi slånar frukt ut. Jag kan leta alla slånar upp att i hiking som vi lade efter för 2 månader sedan till agenter skällte mina slår. Så har vi massa turismen. Visst det här vi inte. Vi har så rävligt skaft av Visitor Island att blanda prus. Förstår du nu är för att blanda med prus och så prusen av matstunden I havn om det I mister. Alltså tant som levererar en goda vörde han fär kundarna till upplagt. Det vörde tjänast det månader. Ja, Jan Paul, du har svär. Vad menar du vid du säger det? Ja, jag börjar samt vi Paul Chalvan det här vi då ser förfallen som efterspyrja så gå upplevelserna som vanliga fälter vi en goda tjänast. Det månaden att vi kommer gott kräva pengar. Ta det en god tjänst som följer vi. Jo men det är lägger upp till det att vi levererar en tjänst. Vi fira löjen så löjes att vi får spjärta det ut kring alla färger och I kvankrog och att fira falskarna och att det lokala kunna leverera till sövliga som runt om steg och kräva pengar att fira. Vi går samviske och samtidigt det en tjänst. Det är som understryk. Ja. Magnus Bimore. Ja, jag har alltid nu kommer det handla så rätt om färavinne och I grunden helt I gosser att tema är allemansrätt. Ett som rävligt viktigt, nu snackar jag om att sommarställen så rävligt folk och det något bestämt Instagram-stöd att det så rävligt folk. Och Paul snackar om att vi skulle sprida det ut om allt landet. Men ett som otroligt viktigt I ötlnesen här, det naturvärden och ta mig som Jan Hegen säger I sin upplägg att det faktiskt en stora mån I lokalne ligger till festen själv I det. Det alltid blåskafta, så det borde faktiskt vara tannbyran borde vara tidsen av festarna och det åtte vara en allmän myndleitjes och en verlig friingalov I förrjun. Här vi finner korslagt och definiera vibbrekna naturtyper, vi finner korslagt hver kjøl som plante og fuglaslø og så det eisne te I det pura til vildarligt. Det en av som kjelten og en av myndig han. Det var et kjøl utnevnt fuglareservat av Holgafettle og hvis ikke det faglig serfrøye og en allmenn logav og en allmenn myndelig en ivis sånne ting så blir det pur håpløst. Jeg mener vi skulle ha en iviskip av areallov og en markfeldeslov som definerer alt det. Og ta vi til gosser I herfellan av tog Askoan at ta en sånn faglig serfrøye myndelig har sagt at hatta her et øyla vippredje I Mørlande vi en øyla vippredje full av løve. Ja, men så stod vi til. Og hvis det stod opp til morgen, så var Midtjens Holmer stand til for lenge siden. Altså, det helt obegripelig at det stadigvæk kan gå vassa folk ut I Midtjens Holmer, hala lundan opp rollen og ta selfie. Så det aldrig Ja, vi tar då når vi må synge. Hver var det? Ja, her. Ja, god kväll. Edita Jakobsen heter jag. Jag har en fråga till dig, Ulf. Det är möjligt att du nämnde det I din presentation, men jag minns inte riktigt, så nu frågar jag för säkerhets skull. Det pratades lite tidigare ikväll om slitage, som ni såklart upplever I Sverige också. Kan du säga något om hur man åtgärdar slitage I Sverige, hur man finansierar det, tänker jag. Alltså finns det en extra skatt som man pålägger turister, eller är det kommunskatt, eller hur funkar det? Det finns ingen sån skatt som man lägger på turister, det gör det inte. Turister kommer från alla möjliga håll, det är inte alls på samma sätt som en ö där man kan reglera det. Det är antingen kommunen, men oftast är det statliga pengar, alltså från samfundet. Och det regleras med positiv reglering, som vi kallar det, positiv kanalisering. För att minska slitaget bygger man broar, man anlägger stiger och eftersom de allra flesta utav oss är bekväma så går man på den här anlagda, fina, torra stigen istället för att gå vid sidan om. Det finns ett speciellt anslag som Naturvårdsverket ger till länsstyrelserna för att underhålla den här typen av stigar. Ja.
Ja, det är vi mission, okej? Ja. Inchland Didriksenström, heter jag. Ställer upp till Löktingsvälle. Det är en spårning till Jan Falla. Jag har alltid gott att du efterlyser politiska handling och sen tar det kommer till naturvärld. Men jag husker ju om hos Visit Faroe Islands att flytta sig bort från till unexplored och unspoiled region som var en öliga stor kampanj som kanske gav folk en avvisa mynd av hur man kan färdas till förrjun. Hur tid lyckas som stid här var några atlan om att bröta de myndna, hur tid att lära göra det. Ja, nu arbetar jag inte vid marknadsföringen själv. Jag har inte vid tandparten av virksomhet som så gör mig själv vi tar oss en examen och vi tar oss ösning med den här spårningen som vi kommande alltså tror jag att självande ska då alla den här tillägga tandmarknaden du häver alltså du ska tillägga marknadsföringen när jag till testöna som och självande vi lever i en bubbla när jag visit Faroe Islands vi söker och höra vad händer och självande vara alltså att nu och mynter inte visst där av Saxon och i Nökrar och så vidare ja självande tar folk inte inse att man promoverar det så gör man helst det men alltså ömenden är att följa och ett avspilt land av Ica det är ju relativt hotat. Jag hade gott vi kunde bruka det om och framväs. Det är gott brand som vi framvis kan bruka och att det är som London Bigwin som kommer till förr han upplever oss som otroligt avspilt land. Och det är som inte bara ett slogan men också ett lyfte att de röna varva det alltså och det vill jag vi gärna att vi vill till en av i allmalen så fällan att arbeta för det. Så det är inte bara slogan det är en arbetssättning alltså. Jag vet inte svårare. Ja, vi får köta att ända funden men Björn Samuelsen du ska få ordet. Ja, tack för god kväll. Jag att jag spyr om alltså jag har alltid här två nog så allvarsom check som är blanda i sen samman. Anna nämligen försmansrattren eller rattren till öllonföringen att färdas av fjället i fjörron och hit ett eller allvarsamt check om färravinne som kanske häver överhållande centrum till kvart vi tar klara fält vi så rent politiskt. Men mitt i mitten här ligger kanske att tutningar mest av öllon och det är ätligt till naturerna. Tyvärr är det Stockholm inte få samtidigt det ser naturvärda låna nu och det må komma till det är att herre vaskalne är att det ser ätligt skulle vias. Man tar sig om man inte ska jamona för en utlänning men man må ta särskilt ätligt mot färravinna. Tui att tror jag skulle för sagt och följt man ska göra fällas regler för Atlanten men troplagen är inte samma i Atlanten. Vi har en 3-4-5 stöd förrjun som är totalt ivrent av turiston. Man har inte till halta sin hånd om omkring bönta och omkring byggt. Jag kan gott nämna Saxon, tog man reagerar väldigt äcksligt och nu är poster kommer upp som en annan bönt jag sett upp. Men det här är ju egentligen bara ett uttryck för att man är lätt att stäga till. Och hvis vi för att vi skulle lycka behandla öll, vi tar nog stöd för har vi nöjast att sätta avmarsningar. Till Eisengaltan, Lundaland och Mykinese. Magnus nämnde att det är att onkel hoppar ut och lontar. Jag har sett det ofta, jag ofta väljer och det är faktiskt för föringar som gör det. Alltså föringar som är vänner att fänka lonta och vet. Alltså vi tar verkligen track och jag kan ta Lundaland och släcka tid ätligt eller borardikt. Hellre inte tar tojen till inte kom undan till lontan. Så det är några öde allvarsom ting och hvis vi ser att vi skulle lycka behandla öll så är det så här så stöden är avmarska och det är äsne avmarska för föringar. Så min spårning är att inte till de panelen som argumenterar för att lycka behandla öll om vi skulle gå och täcka det. Det på in med center till jag följer att alla föringar skulle ha rätt att färdas kvar som helst för ju när som helst. Men det är helt säkert att det som måste stövon ta kunde som ut av kattlen här för vi är nöjda att säga att hette att tale som är rejligt. Inte minst mot naturen och naturvärld att säga att länder kan bära eller öke kan bära eller fåglar kan bära. Ja. Så det är ölig avbjörande ju samma sätt och till ungen i om man vill slå naturvärld och ländsplanlägga lås som över nät. Men här är eisen en arbet halt jag för in och säga att färra vinna mavra borardig och hon må skipas i samraj vid tej som byggva och som små plåsten. Alltså det finns då inte väl utan om det. Ja. Och
för att vi skulle kunna komma av Malmö som funden så är det ganska väl på sig plats att sprida det nägar mat att lösa det här så lösnar. Jag vet att vi regler bäge tar vi damer gång i hövn och öron och tar vi själv i en hea och tar vi att lägga för även nägar mat här som vi kunna göra öllkläder. Jan. Alltså jag kan börja med att säga att det här att höra till öjligt och vi betalar näck för att göra forskjelliga ting. Det är sånt ontalet. 45 kronor för gäng ut och lönna kanske vi trave. När kommer nu vimfolk om fiska lax och sill. Det var en trave för 20 000 och spel för 30 000. Det är färdigt till Osland och fiska guldfosse för 12 000 kronor om dagen. Vad är det 45 kronor? Vad är problemet helt ärligt? Det är för så glädjliga till lönna utan att huxa så rätt om att tjälta 45 kronor för det här. Så vad ska vi huxa om att det är eisen näka nytt så vi inte är van vid. Men vi kanske skulle sätta näkmara pris på att det som vi har. Och det blir väl till att göra mån mellan borgaren landet och ärastanne. På samma måte som en kommun kan göra borgaren skulle säga avslåttaren svimmehille. Men borgaren är kommunen får inte ta en avslåttaren. Det är fullt legalt att göra det. Så du alltid man kan gott segregera och se att det föringar har en rätt och den andra. Jag tycker att utländska borgare betalar 12 000 dagen för att fiska guldfoss. Det gör vi annars med robot. Paul? Ja, tack för Björstaten säger pura samtidigt som du säger. Det är inte bara utlänningar som skriver naturen, det är sannolikt också föringar. Det är inte så skottiga stammarna till att nu är ankre föringar börjar att ta världen ner för att så flyttar in i haven till sig själva. Och det har man mig upp att mer, men lät här färra. Jag vill bara ängst i samband med färravinna är att det är nejot att vinna sig samman. Jag säger det för öjna arrsjöarna vid Visit Fair Island. Att det är öjla ringt att få en politiska sämj. Hon är inte tid. Alltså vi ska vara ärliga i förknör. Hon är till häver alla varkarna och i alla flockarna till att ta en löst. Och till ver en löst. Till det som är malte till om en upplägg. Det är nejot att vinna sätter sig samman. Og jeg vågner ikke at Visit Fair Island fer å legge slår ut allmenn før enn man tåser vel og virkelig vi øyere, øyesfellet og bandafellet om disse tingene. Du være tætjørs, så kaos. Og jeg kan godt vente meg til Magnus og si at i samband vi slit av lenter, han kan långt för ut och morgen och lukka 4 stö nyer hvis han skal på gjør. Vi tar mittelen anna klakk, vi tar kattelen, vi tar slattaratin, vi tar myksnes og vi kan kanskje ta också annat träd till steg. Men Paul, är det så kända naturvändarlån som Björst tåsar om? Jo, absolut. Som kan bjärka sin här så läsnar att bägfärravinnan och gång och glädja folk kunna bevega sig men innanför några avmärkningar som sätter bara vi naturen som Jo, är pura sant om det, men det är väldigt konditionalt kan man säga. På inte gärder, men här fälla är. Jag har alltid stått väck och jag vill framvägs pura samt vid Björst i näknas när. Jag vill framvägs ta fram vid naturvärden som tar allra mest grundläggande. Och ta det kommer till föringar och naturvärden. Jag vet inte om det går att höjkvalt, men jag kunde gott det kunde jag snacka om i flera timmar. Men det har vi i förrjun absolut inte varit särskilt gå till i över. Och det gällde bara för folk som har affäras naturen. Det gällde resten för allt för när man säger i hövnen. Och det gällde för hur vi välja att välta upp i 400 meter hatt. Och jag vet inte hver jag ska, alltså, här är åkara politiker och lentes planering för fullkomliga vittles. Här är det och i rävlen igår. Så naturvärden först och främst, men det är öliga viktigt och det är kvön värja vid naturen till. Alltså kvärt är det vi vill varvaida och kvön är det vi varvaida det till. Och är det en upprunalig natur som är här och arbetar hur finns sig eller vill jag ha en natur som är här som du häver kanske helt med att ta i biten som är i hövn. Det är eisen här översjut. Och här är så rävlande myrländerna som nekva stene i alla heimen i det är vart av konventionen och kvar var det tog det gå på såna karbon.
Det har vi drena ner i vattenorskverk, det helten av alla esterøydene. Så det alltså men ser du i här nej, det som jag säger att det är till kvön, alltså det som jag menar vi att det tror att alltså det är något som grundar här för land. Det är bägen den här naturvärden, men det är eisne rätt runt och okon. Alltså du ska ju kunna färra ut vid en badnagar i hean och visa dem när myrland och där plantorna som växer och blomflor. Skolar skulle ha utgång till hela naturen som vi så gärna skulle. Kunde inte ha vid 13 alltså? Självande vid 13 och vi har hört en svia här i kväll fortälja om hur allemansrätten virkar i Norrland och vi massor av träd. Vi skulle ha alla träd. Ja, så som det passar sig till åkare vid skiftet. Självande är det inte trädalest, men det är viktigt. Jag håller naturvärden är nekta viktigast. Alltså det som ligger under, vi skulle ha också visa fram, alltså grovbrott, alltså jag vet inte vad alltså tog en köra en liten biltur och det är simpelthen så väldigt svaren i landsland alla ställen för. Nästan inne i kvarje bygd i Sundaland, jag kan tälja en 5 bara kvar i Sundaland. Ångande fyllt ut att det är ångande näka som helst. Alltså naturvärden först och här har vi en risa uppgave politiskt. Jan Paul, hur så lever det tunna runt om man säger naturvärden först? Ja. I mån till tog han som faktiskt lagt en atlan fram här. Du får ett uppskott till hur man kan börja lösa det. Ja, akkurat. Ja, och vi tog atlan, hvis vi bara tog för utlänningen så hade vi haft 100 kronor från kvarjon, så hade vi haft 4 miljoner lottervärden. Hvis vi bytte det i treningar. Så du kunde sett starsfolk, vi kunde göra regeliga kanningar, bara vi har som pengar nu, men det ska kanske upp att det mera till. Alltså, vi är pura samtidigt att naturvärld och att täcka hand om åkara tillfående och naturna är helt grundläggande och det är existensberättelse för att vinna. Hvis inte man gör det, men så är man för att säga gröna när man sitter väck. Och så börjar vi spela, kunde vi göra allt glädje, bära till att finna en lösning, men det gör det inte. Alltså, det blir inte till. Och ja, för att vinna... För er så han, Per Paul och Slaven för in hål, för er det som inte blir glömt. Alltså vi är och slapparna gänga och shared ut Michigan's hölm alltid, ja. Till det nu är det ett aktuellt ämne som Björstad ja. Och vi inte varvar att han ratten. Självt om han kanske inte vill bora det går helt. Nu ger färravinnen att det kommer neggfolk och gänga till turen. Och tröst det blir förstörst. Är man nöjd att göra något vi tar. Alltså problemet är nu det bara blivit större. Och ja, det innebär så att vi må avmarska färsen av sin ökjon, och det skärjer fralse och en avmarska imon tja och konfören och ösne. Men det ger alla vinner. Alltså, elven ger att vi inte kunde ha Sojaberg längre. Alltså, skulle vi så inte ha elven längre av fjörnen. Alltså, det är ett trade-off i ötlån vinnen som man må göra upp för man vill eller inte. Tack. Ja. Ulf, du är den enda personen här i bordet som bara får tillåtelse till att säga ett sista ord, ett eget val. Ett sista ord, ja. Jag skulle då vilja rikta mig till politikerna och säga att det här är ett problem som politikerna må ta tag i och lösa på det ena eller det andra sättet. Jag kanske inte ska uttala mig om vilket sätt, men risken är att Färöarna får ett väldigt dåligt rykte. Vi såg dina bilder med de kommentarer som finns och det kommer, ja, problemet kanske löser sig självt. Det är ingen som vill komma hit helt enkelt. Ja, om inte politikerna tar tag i det. Ja, tack för det till Alsamal, tack för alltid som är kommen och tack för ikväll.